Nu är det som så här att idag kommer det bli en video utöver det vanliga. Klockan är just nu 23:56 på kvällen och vad ska vi ut och göra? Vi ska ut och leta skatter. Alltså vi kan inte hålla oss. Vi kom för ett tag sedan till campet och vi har tillstånd här på en av stränderna. Vi tänker alltså vi måste inviga den så fort som möjligt. Så vi ska då ta vårt pick och pack, metalldetektorn, bege oss ner till vattnet och det är becksvart. Alltså det är totalt becksvart. Jag vet inte hur det kommer gå. Men i alla fall, vi kör upp på en kamera, GoPro, vi tar med oss ficklampan och så helt enkelt hoppas att vi liksom hittar några skatter. Okej då kära vänner, vi är på plats. Alltså Lucien, har jag förklarat hur jäkla dålig idé jag tycker det här är eller? Ser du någonting? Alltså kolla, jag ska ta och släcka en gång, kolla nu. Alltså ser ni? Det är verkligen helt becksvart. Men som tur är så är det helt vindstilla i vattnet. Alltså det är verkligen jättefint. Och här ute ska vi... Alltså vilken jävla dålig idé. Alltså det finns ju massa så läskiga fiskar och skit säkert. Åh herregud, nu kör vi. Alltså det här är så sjukt äckligt. Jag avundas er som just nu sitter och kollar på det här via en telefon. Jag skulle inte vilja vara här för det är kallt. Det är läskigt, vi ser inte riktigt vad som är på botten. Vad är det? Två stycken räkor! Finns det? Oh, kolla! De hoppar. Finns det så stora räkor i Sverige? Nej, det verkar så. Alltså, seriöst! Jag lägger tillbaks. Okej, hej då kompis! Alltså, jag visste att det fanns små räkor i Sverige. Det där är stora räkor! Det där är bara äckligt ju. Alltså, det är gott. Oh, de är i vattnet! Åh, herregud. Oh, det är kallt också. Det är iskallt. Okej, men än så länge är det lugnt. Det är jobbigt när vi kommer till, ja, vad ska man säga, Johnny Holme. Hittar du något? Nej, jag kände något. Kolla, du är för fan granris i vattnet. Alltså, shit. Alltså, det är en helt annan känsla här på natten mot vad det är på dagen. Ni ser ju själva i vattnet att det är liksom, ja, det är granris här, så vi kan försöka gå runt lite. Oh shit. Två fullvuxna män klockan 00:30 på kvällen ute. Men guldletare har inga gränser. Ska vi börja då? Yes. Nu kör vi. Oh. Alltså kolla, det ser ut som aliens överallt. Okej, okay, en signal. 15. Den. Och det jobbiga är att man, jag tror bara det är så här typ sjögräs, men när man får panik och börjar röra sig så sprattlar det. Vi har den där. Två stycken grävtag ner. Yes. Vad kan det vara? Vad med jag fått den? Jag tror att det är tyst i hålet. Har vi någonting? Yes! En fattig mans vigselring! Alltid velat ha en sån. Inget mer? Nej, bara skräp. Ja, den är borta. Ska vi se vad det kan vara för någonting då. Sjögräs. Ser ingenting än så länge. Vad tusan kan det vara för något? Där. Ska vi se. En liten pengen. Money. Vad är det för något? En 10-öre? Jajamän. Där. Fisk! Alltså på riktigt, det var en fisk som sprattlade på min fot. Det är värsta jag vet. Det är fiskarna sen. Ja. Det är vi som inkräktar. Ja. Okej, okay, Steve. Men jag ska inte säga. Okej, okay, Steve Irving. Oh, beautiful! Okej, okay, jag tror du har en. Var det nu än var? En förutom en molimorino. Oh, kolla! Vad äcklig! Är det sådär musslorna ser ut på insidan? De har typ som en sån här en hundpenis som sticker ut. Den tar vi. Efterrätt. Yes. Okej, okay, det är någonting i metall här inne då. Åh, skräp. Oh, här var en stark signal. 23.
Okej. Där, två stycken spadtag ner. 27-2. 27-2, kom! Yes! Nu hör du spänningsmusiken eller? Alltså den är... Vänta, nu. Där, jag höjde lite. Nu. Kom igen. Den är uppe. En sula. En pitsula. Det kan ju faktiskt fastna i gräset. Ja, oj. Diamantringen. Oh, jag ser någonting. Ooh. Money. Give me the money dance. Yeah. Så vi måste vara extra försiktiga. Här är det äckligt att gå. Så. Så fin de var. Hur stor var den? Ja, tillräckligt typ. Ja, exakt en sån där stor. I agree. Oh, nej! Nu är det dags. Ja. Har ni någonsin hört talas om uttrycket pansarpung? Åh, herregud. Nej. Oh, farts. Alltså, det är så här jättelångt gräs som tycker upp i vet du det? Knä. Åh, jag kan inte prata. Jobbigt att jag har en signal här. Jag måste kolla vad det är. Det är jättejobbigt. Där, tre spottag. Jag vet inte. På din hand? Yes. Ska vi se? Jep. Hur många tag? Tre spottag. Yes. Jag tänker jag går bort här och kollar om det är bättre jag att stå. Jag gör det så länge. Vi ses sen, mannen. Åh, här var det inga sjögräs. Nej, men det är det. Ett. Eller? Eller hänger. Ooh. Coolt. Yes. Det tar vi kolla närmare på senare. Ooh, okej då. Mot nästa hål. Lägg av. Nej, mamma. Nej, det var bara en röka. Så gott. Alltså, ja. Nej. Jag dör. Gör det inte. Alltså, fatta känslan. Men hur man och går... Och dö va? Och dö här? Nej. Okay, yeah. Men fatta känslan. Man går, man ser inte riktigt vart man går. Och så trampar man något som börjar sprattla under foten. Så... Det var något stort som simmade förbi. Jag är efter mig. Jag är livrädd. Okej. Vi är inte duka. We are manly adults. Yeah. Let's keep on go looking. Men ja, den känsliga punkten är över. Den är helt bortomnad nu. Ja, det är skönt. Det är som man aldrig har haft någon. Är det så här det var med vår tjej? Ja, vad skönt det är. Vad fan gnäller de om? Det är ju ashärligt. Oh, signal. Oh, signal. Så vi kan fokusera på någonting annat än... Jag är rädd. Jag kan inte jobba. Okej, skärp. Alltså, det kicklas på fötterna hela tiden. Okej. Okay. Tre spadtag. 15-3. 15-3. Yes. Oh, det kommer sen. Oh, kolla räkan. Kolla. Oh. Ser ni räkan? Oh. Kolla. Den ville attackera dig. Han bara kolla. Oh, så det är sol. Kampräk. Så räkan. Oh, är det redan dag? Ja, oh, nu ska jag få. Här är det. Oh, det räkor överallt. Oh. Please, keep on walking. Kolla, han hoppar. Oh. Kolla. Jag vet inte vad jag gör. Du har den. Nu kollar vi här. Ett till örhänge, eller? Jag vet inte. Ingen aning om vad det är för något. Nej, jag har ingen aning. Vad är häftigt fin den då? Någonting är det. Coolt, något i metall. Kolla, kolla räka. Get the fuck out of here. Alltså kolla. Alltså de blir inte skygga. Kolla. Eller kolla, han bara hoppar. Jag försöker liksom, okej, gå bort här nu. Oh, det är mer där. Okej. Vi går in lite. Alltså räken är överallt. When the shrimps attack. Namnet på en sån dålig skräckfilm. Kolla, han simmar mot dig. Kolla. Så, stick. Oj, det är fingret som gäller. Den är uppe i hålet.
Oh, money. Vad är det för något? En enkrona? Yes. En vanlig, enkel, hederlig enkrona. Vad fan var det där? Nej, bryr jag inte. Alltså, det var något stort som sprattlade precis bakom dig. Jag ser räkor överallt. Åh, herregud. Alltså, det var stort sprattel precis bakom dig. Bakom mig? Ja. Jag håller mig på den här sidan av dig. Det var ditt spadtag, men det var... Som var inte rätt på riktigt. Okej, okay. Eller? Jag ser ju som att vi är en bra vän. Ja, det var ett stort splask bakom dig. Ah, så kolla! Ser ni räkan? Okej, okay, kompis. Gå härifrån. Tack, simma vidare. Alltså, är räkor blinda? Ja, det, känns ju ja, men det ser ju ut som de har ögon. Antingen blinda eller lågt IQ, liksom. Jag ser något stort och svart som rör sig. Jag måste simma mot dem. Vänta, jag tar... Oh shit, vilken fisk! Lugnt och stilla. Hej! Kolla! Vi är inte bara guldgrävare. Yeah. Det är den där som slår mig hela tiden. Yeah. Vad är det för något? En sill? Ingen. Oh, den hoppar! Kolla! Oh, där är han! Du vet om 10 år av mitt liv. Såg du hur han försökte äta upp oss? Jag skojar. Kolla ni. Där, ser en peng den är. Där, pengen. 50-öring. Oj. Jag tror du tappar den. Ja, 50 öre. Det är tyst i hålet. Var den så böjd innan? Nej, du har böjt hela skiten! Åh, vad jag är stark! Jag får köpa nytt metallrör där. Det är peng. Där nere. Many. Vad är det för något? En 5-öring. Ja, bra. För jag har en till signal här. 14-3 spadtag. Men den var sjuk. Ja, den är sjuk. Fan, hur stark är du egentligen? Jävlar, man börjar ju in. Han har ätit sin spenat, kan jag lova. Yes, det har han. Yes. Jäklar vad böjd den är. Sjukt, det måste ha hänt nu. Ja, ja. Skräp. Jajamän. Skräpig. Yeah. Hey, Mike. En 5-a. Yeah. Nu har vi börjat komma på ganska djupt, ungefär upp till min navel. Ungefär upp till min bröstkorg då alltså. Här har vi signal. Nu ska bli spännande att se hur det ska gå för dig att gräva här. Där, 2 spadtag ner, en 6-a. Ah, jag ska se var det är någonstans. Där. Åh, alltså vad räcker det är. Det är tyst i hålet. Ser du något? Nej, ingenting. Alltså, det går inte att gå här. Oh, farts! Oh, massa så här. Okej, här borta. Nej. Jo, nej! Det ser ut som det blir bättre, men det blir inte. Okej, det vi inte har visat är att vi har stått ungefär 10 minuter i samma hål. Haft en signal på 29, men nu har vi den i byttan. Vad har vi spenderat typ 5 grävningar på? Ja, ett spännande slag. Det var inte så jättewow, men... Spännande. Jag hittade signal. Nej, inte här. Kolla, ser ni? Ser ni hur djupt jag är? I got a signal. We must... Nej, jag hittade bort den. Okej, ett steg in. Ja. 2 steg in. Fem steg in. Där. En bit av en glödlampa. Kan vara bra att ha. Alltså, vem tusan badar med en glödlampa? Hål. Nej, ingen ål. Hål. Oh, jag blir skiträdd, jag hatar ålar. Är det något som är värre än fiskar, så är det ålar. Jag sa hål. Jag bara, du bara nej. Jag bara, vadå, är du rädd för hål?
kan det vara? Is there some money? Nej, där till vänster. En knapp. Jag såg den knappt. En knapp, jag heller. Kom igen nu, tiden är knapp. Bort. Vad gör vi om kommer det stå fisk nu? Jag blir nu... Jag vill inte gå här. Nu vart det mörkt. Okej, okay, nu vill jag köra en tag. Ah, jag skojar. Tången var där. Kolla. Oh, en stor manet. Oh, vad äckligt. Den är äcklig. Oh, det där luktar mörk. Åh, oh, fy, bubblan var det luktar äckligt. Något ruttet. Fy fan, vad äckligt det är. Men det är någonting där inne. Frågan är bara vad. Kan det vara denna? Ja. Kan det vara ett gammalt skepp? Jo, ett gammalt skepp. Vad är det där? En mobil. Åh, jag behöver en ny mobil. Hitta en mobil. Vad skönt. Perfekt. Kan vi ta på videon till det? Ja, kör en metalldetektor. Vi hittar en mobil. Det är en stor mobil. Yes. Men alltså, jag tycker att det är lite roligt så här, förr i tiden, hur de var tvungna att skriva på grejerna vad det var för något. Vad är det där? Ja, det står på, det är en mobil. Okej. Okay. Klockan är just nu 2:30 på morgonen. Det kommer snart att börja bli ljus där borta. Och vi känner som så här, alltså vi hittar ingenting så här jättewow egentligen. Vi hittar en mobil. Vi hittar liksom lite mynt, lite allt möjligt. Inget så här jättewow. Men det var verkligen en upplevelse utöver det vanliga. Och vill ni att vi ska gå ut på fler så här nattliga äventyr, går ni just nu, bomba tummen upp knappen, så hörs vi i nästa video.